Adrian, vad tänker du på när det är dags att gå hem? Wow. Tänker du på alla piggelin du ska få när du tar studenten? Jocke, vad tänker du på när du tar på dig dina rutiga kläder? Wow. Kalle, vad tänker du på när din kompis bredvid luktar fläder? Vill du följa med mig hem och se på min döda hund? Han som var så söt, han som var så ung. Elliot, vad tänker du på när du tar på dig dina vita jeans och dina svarta boots? Filip, kan du hjälpa mig nu? Spela något fint på gitarren. Sebastian är en grabb som kan när han verkligen vill. Wow, ge mig några hits, Linus, kom igen. En tallrik med pommes frites. Se vad tiden går, ni kom hit som förvirrade själar. Ni kämpade men föll ändå, borsta bort all grus och upp igen. Elliot sa, nu kör vi boys, det är vår tid att erövra världen. Men Adrian sa, det är bara hybris bror, men vi ska visa vad vi går för. Och jag sa, vill ni följa med mig hem, jag har Piggelin i min fly. Vi gör det till vår sista klassmys. Sjung med mig. Mu-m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 u-sexton. Det är ett gäng med glass, en glass som gillar glass. Efter den. Vad fan är det nu? Alltså jag bara... Vad fan är det nu? Vad fan är det nu? Jag var inte beredd! Vänta! Kalle, vad tänker du på när din kompis bredvid luktar fläder? Du måste ju visa att det står fläder, det stod ju inte. Du kysste ju. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag vet inte vad jag ska säga. Vad säger jag?